Då har jag den stora förmånen att hälsa dig varmt välkommen till kvällens program med Vision Sverige. Den här kampanjen har ju pågått nu några veckor och det är sändning varje kväll mellan klockan 19 och 22. Och som du säkert har lagt märke till om du har varit med och lyssnat och tittat tidigare, så har den här kampanjen ett namn, nämligen Friheten har ett namn. Och du förstår säkert vilket namn vi tänker på, nämligen namnet Jesus. Och det är det som det här programmet kommer att handla om. Bibeln säger, den som har sonen, han har livet. Friheten finns i Jesus Kristus. Ja, men säger du, jag känner mig inte speciellt bunden. Då kan jag bara säga att då har du inte upplevt Jesus i ditt liv. Var med och lyssna ikväll på sång och musik, vittnesbörd och förkunnelse om denne Jesus som har förvandlat våra liv. Och du kan få uppleva att han är densamme också för dig. Det spelar ingen roll hur ditt liv ser ut, så är Jesus tillräcklig för att göra ett under också för dig. Ikväll så kommer vi att få lyssna till ett par predikanter. Det är Tobias Almhill och Marcus Olsson. Och vi kommer också att få en del vittnesbörd. Men vi ska börja kvällen med att låta vårt lovsångsteam sjunga och spela för oss. Varsågoda. Jag kärlekssången till dig.
aldrig vår. Vi bygger till dig. Jesus, eu louco genam, me Jesus, nam, me Jesus, eu louco genam, me Jesus, nam, me Jesus, eu louco genam, me Jesus. Yo lo congena, me Jesus. Du är underbar i råd, du är evig fader, en väldig Gud, vår frihetssten. Du är underbar i råd, du är evig fader, en väldig Gud, vår frihetssten. Jesus, du är lovsjungen av. Och vi prisar dig underbar. Med Jesus, och vi prisar dig. Namn, med Jesus, du är lovsjungen av. Med Jesus. Namn, med Jesus, du är lovsjungen av. Med Jesus. Jag låg sjungen av med Jesus. Du är underbar i råd, du är en evig fader, en väldig Gud, vår frifosten. Du är underbar i råd, du är en evig fader, en väldig Gud, vår frifosten. Jesus, yo lo condena. O mi prisa de todo por la Jesus. Name Jesus, yo lo condena. Me Jesus, todo el demonio.
du är underbar i råd. Du är en evig fader, en väldig Gud. Och Jesus, du är underbar i råd. Du är en evig fader, en väldig Gud. Och Jesus, tack för den fina sången, namnet Jesus. Det är därför vi har de här programmen, därför att vi vill att det namnet ska bli känt och att du ska få uppleva honom som din personliga frälsare. Du kan också skriva in dina behov och dina bönämnen, det som ligger på ditt hjärta som du vill ha hjälp i bön med, så kommer vi den sista timmen i det här programmet att ta med de saker som ligger dig varmast om hjärtat. Och sen har vi en annan sak också som en del tycker är fantastiskt och gläder sig över. Andra blir lite oroliga och nervösa. Och då kanske du förstår vad det handlar om. Nämligen att vi behöver också ha in medel för att kunna göra de här programmen. Vi sänder över satellit och någonstans mellan 50 och 100 000 människor tittar just nu på det här programmet. Potentialen är 1,2 miljoner människor, framförallt i Sverige. Det är fantastiskt. Men som du säkert förstår så är det här inte gratis. Det är stora behov. Just nu så har vi fått in cirka 90 000 kronor. Men behovet, det är 1 miljon. Och hade det inte varit för att vi tror på en stor Gud som kan röra vid människors hjärtan, ja, då hade vi väl gett upp. Men vi vet att Gud har resurser. Och egentligen så är det på det här sättet att vi kan tro att det vi har utav tillgångar och pengar, det är vårt. Och det gör vi som vi vill med. Men faktum är att allt sammans är Herrens. Du och jag, vi är bara förvaltare. Och när Gud talar till vårt hjärta om att vi ska ge, då ger vi egentligen bara tillbaka det vi har fått utav Herren. Vi kommer inte att pressa någon, men vi vet att när Gud talar till vårt hjärta om att ge en viss summa, då är det väldigt lyckligt om vi också lyssnar till den rösten och ger det Gud manar oss att ge. Det ligger en välsignelse i det. Så du ser swishnumret, bankgironumret på skärmen, och så skickar du in din gåva och hjälper oss att fullborda den här kampanjen och nå ut med evangelium. De goda nyheterna. Ja, egentligen så betyder det de nyheter som är så goda så de är nästan för goda för att vara sanna. Men de är sanna och det är en verklighet det vi håller på med. Nu kanske du också undrar, vad är då Vision Sverige för någonting? Och för dig som undrar det, så kommer det en liten trailer nu som berättar om Vision Sverige. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel.
Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Vill du stå upp för att folk ska få höra om Jesus? Vill du stå upp för att Guds ord ska predikas i Sverige? Vill du stå upp för trosfrihet, rätten att tro och mena vad du vill? Vill du se de fattiga få ett nytt liv? Att människor befrias från sjukdom och lidande. Vill du bli välsignad? Gå med och stöd oss. Vision Sverige är kanalen för de goda nyheterna och vi måste arbeta medan det fortfarande är dag. Kommer att ske förr.
Ja, det var en till underbar sång. Vi har ett omväxlande program och vid min sida har jag nu Magnus Nord. Magnus, du kommer att vara med här och hjälpa till i bönen den sista timmen. Och jättekul att träffa dig. Jag vet inte om vi har setts förut, men vi har ju bott på Öckerö bägge två för många år sedan. Du kan väl berätta lite grann om vem Magnus Nord är? Ja, Magnus Nord heter jag då, och är uppväxt på Öckerö. Bor idag i Ölmstad utanför Gränna. Och jobbar som snickare där. Ja. En fru och fyra barn, vuxna barn och tre barnbarn har jag också. Så att det, fantastiskt. Och jag trivs med livet. Underbart. Har en tro på Jesus och säger så det, ja. Ja, det är gött. Är du involverad i något kristet arbete idag också? Jag är med i Pingstförsamlingen i Ölmstad där. Ja. Och engagerar lite där. Ja. Engagerar lite i LP-stiftelsen. Okay. Och i Tool Mission. Reser lite med Tobias som ska predika sen. Mm. Så reser lite till Afrika och Serbien och så här. Så det låter spännande. Ja, det är ett underbart liv. Jag är glad och nöjd. Underbart. Vi talade om att du kommer från Öckerö. Jag var ju pastor på Öckerö för många år sedan på 80-talet. Men då var inte du frälst. Hur gick det till egentligen när du blev en kristen? Ja, vad ska jag säga? Jo, men jag var ju 27 år när jag blev frälst. Mm. Höll på mycket med sprit och hasch och lite annan dynga. Mm. Nej, men jag tyckte det var ganska roligt, men ganska länge, tyvärr tyckte jag det. Men efter ett par år, efter jag var 20, 21, 22 där någonstans, så började jag må dåligt av det. Alltså jag började må, det drog ner mig, det lyfte upp mig med jämna mellan, men det började dra ner mig och jag mådde dåligt. Till slut ville jag egentligen inte leva, jag ville inte ta mitt liv, men... Ja, men jag tyckte inte det var inte värt att leva längre, för jag tyckte det var så meningslöst med det här. Ja. Drogande hela tiden, och det måste finnas något mer på något sätt. Absolut. Jag vet vad du pratar om där, för att jag har en liknande bakgrund också när jag blev frälst. Men vad var något speciellt som hände när du tog det här steget ändå? Ja, det var en gång jag mådde så jättedåligt, alltså verkligen. Och jag är uppväxt på Öckerö som sagt, och då har man hört talas om Jesus och det är massa kompisar och klassen, de trodde på Gud och så här. Och, ja. Ja. Och jag var med på något läge med Philadelphia, också någonting där. Men på något sätt, jag tyckte ändå att det var så meningslöst allting. Och jag tänkte, jag vill verkligen inte ha detta. Så, och det enda jag kom på då i det ögonblicket, det var att jag visste man skulle sträcka händerna, eller hade hört det, och man skulle böja knä. Så jag böjde knä i min säng, och sen ropade jag rakt ut så högt jag bara kunde att Gud, om du finns så måste du komma ner här och nu och visa det för mig, för jag orkar inte längre. Mm. Så det var väl händelsen som satte igång det här frälsningen egentligen, kan man säga. Och gick det spikrakt sen eller? Nej, men det tog ett tag. Jag kanske inte ens trodde på den här bönen egentligen. Men det var ju en bön i nöd. För jag mådde så dåligt. Alltså, så att det var ett rop på hjälp på något sätt. Så att, jag vet inte ärligt om jag... Nej. Det var bara en nödhjälp. Alltså, så att, och Gud hörde den där bönen? Han gjorde det. Han sände min fru till mig. Ja. Och hon vittnade om Jesus för mig. Och... Sen tog det ett tag och jag brottade, så hade mycket kamp, för jag tyckte kristna var rätt tuntiga och löjliga, och jag tyckte de var rätt... Ja, men jag tyckte inte, de var riktigt löjliga faktiskt, tyckte jag. Ja. Så jag tänkte, nej, det kan inte, jag kan inte göra detta, men det tog ett tag, och sen orkade jag inte stå emot längre, utan jag knäppte mina händer och jag fick hjälp åt en kille också som kom hem och bad för mig i mitt hem. Jag har inte varit på några gudstjänster innan jag blev frälst, läst lite häfte och lite böcker och så här. Men... Det är väl fantastiskt att man behöver inte
gå på ett möte eller till en kyrka för att uppleva Gud, utan du som sitter där hemma i din tv-soffa, du kan faktiskt bli en kristen just där du sitter genom att ta emot honom i ditt hjärta, eller hur? Absolut, absolut. Och det, man kan ju säga det som en liten grej, så det, men faktum är att han förändrar mitt liv totalt. Ja. För jag ville verkligen dö. Jag ville inte ta mitt liv som sagt, men jag ville droga och ha så kul som möjligt tills jag dog. Jag var inte rädd för att dö, jag var inte rädd för det överhuvudtaget. Men när jag fick uppleva Jesus så blev mitt liv så. Jag fick tillbaka det här glädjen i mitt hjärta, och jag kände att jag ville leva. Jag fick en mening med att leva. Det fanns en mening med allting. Ja. Det här hopplösa och meningslösa som var innan, det förändrades totalt. Ja. Och det är fantastiskt. Alltså. Och det kan jag uppleva i mitt hem. Ja. Och sen har jag börjat gå i kyrkan efter det naturligtvis. Så det här med, vi talar om att friheten har ett namn. Det kan du stryka under på. Absolut. Ja. Jag blev verkligen fri från döden och kom in i livet. Så det har varit fantastiskt. Väldigt roligt att höra ditt vittnesbörd, Magnus. Tusen tack ska du ha. Och du kommer att vara med senare i programmet här också. Men innan vi går vidare så får vi lyssna till ytterligare lite sång. Då står jag här med kvällens första förkunnare som är Tobias Almhill. Välkommen Tobias. Tack så mycket. Och för er som inte känner Tobias så vill jag då höra lite grann. Vem är Tobias Almhill? Ja, vem är jag? Det är en bra fråga.
Jag är en gift trebarnsfar, 39 år är jag, och har fått mitt liv totalt förvandlat av Jesus. Och idag så åker jag omkring och predikar. Jag har grundat en missionsorganisation som heter Tool Mission. Och vi åker till platser och berättar om Jesus och har kampanjer och predikar det enkla budskapet om Jesus. Och ser människor bli förvandlade, helt enkelt. Vad härligt. Då kan man säga att du är evangelist. Ja, men de säger det. Ja, fint. Du reser inte bara i Sverige, eller...? Nej, vi är mycket i Afrika. Ja. Bland annat är vi ett flyktingläger i norra Uganda. Ja. Och sätter upp kampanjer för flyktingar från Sydsudan. Och ger dem det glada budskapet om Jesus och ser deras liv bli förvandlade. Och vi tar med team ut. Men detta är någonting jag brinner för. Ja. Och Magnus är med som var uppe och vittnade. Och så är vi ett team på 5 personer. Vad får ni se för resultat på de här kampanjerna? Framförallt är det ju frälsning. Ja. Det är ju det som är nummer ett. Just det. Och att se någon, när du ser en trasig människa, du kan se, jag kommer ihåg en gång när jag var i Sydsudan och vi satte bilen utanför en spritbutik och började predika det enkla budskapet om Jesus. Så ser du en trasig man, du ser ögonen, det är misär, det är mörker, hopplöshet, fullständig hopplöshet. Ja. Men han kommer gående och när vi får berätta det här budskapet om vad Jesus har gjort på korset så blir inte det bara ord för honom utan det blir en verklighet. Och du ser tårarna rinna och du ser livet börja lysa igen. Fantastiskt. Många sådana grejer och mycket mirakel givetvis och sådana grejer. Men nummer ett är ju frälsning. Fantastiskt roligt att höra. Har du... hopp för Sverige också? Ja, det är klart vi har hopp från Sverige. Ja. Nej, men vi reser mycket i Sverige också, en hel del, och vill ännu mer. Och vi tror absolut för Sverige. Jag tror det är tid för Sverige. Du tror det? Och detta är ju en fantastisk satsning. Ja. Det här är en jättestor satsning. Ja. Fantastiskt roligt att vi får vara med. Och vi gläder oss åt att få lyssna till dig nu som delar Guds ord med oss. Och jag känner bara att jag ska be för dig här nu. Att Gud får använda Tobias. Tack Jesus Kristus för att Tobias ska få känna sig buren nu utav dig, Herre. Jesus, tack att du vill tala genom honom, Herre, och låta honom förmedla en hälsning ifrån den himmelska världen. Tack att du välsignar också varje lyssnare nu, Herre. Att vi får sitta med öppna och mottagliga hjärtan, Herre, och ta emot direkt ifrån dig. I Jesu namn. Amen. Gud välsigne dig, Tobias, och dela Guds ord med oss. Stor glädje, fantastiskt. Och du som sitter här hemma nu, jag vill att du tar vara på denna tiden nu och lyssnar till det jag säger. För jag tror att det jag säger, det förmedlar, det är inte från mig utan det är från en himmelsk fader, en himmelsk Gud som har skapat dig, älskar dig och vill omfamna dig idag. Och han har förlåtelse, han har ett liv för dig. Det är det budskapet om Jesus handlar om. Och jag kommer läsa en berättelse ur Guds ord i Lukas evangeliet 15, vers 11 till 24. Så det blir ett litet längre stycke nu, så du får hänga med och lyssna. Och detta är en berättelse som Jesus berättade när han vandrade här på jorden. Så berättade han denna berättelsen för att säga någonting, för att berätta någonting för människorna. Och då står det så här. Vidare sade han, en man hade 2 söner. Den yngre sade till sin far, far, ge mig min del av min egendom. Då delar han sin egendom mellan dem. Kort därefter packade den yngre sonen ihop allt sitt och for bort till ett främmande land. Där han förde ett utsvävande liv och slösade bort det han ägde. Men när han gjort slut på allt kom en svår hungersnöd över landet. Och han började lida nöd. Då gick han bort och slöt sig till inbyggarna där. Som skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han skulle gärna ha velat äta sig mätt på fröskivorna som svinen åt. Men ingen gav honom något. Då kom han till besinning och sade,
Hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd och jag håller på att dö av svält. Jag vill stå upp och gå till min far och säga till honom: Far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli en av dina daglönare. Och han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarma sig över honom. Fader skyndade emot honom, föll honom om halsen, kysste honom. Sonen sade till honom: Far, jag har syndat mot himlen inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sade till sina tjänare: Skynda er och ta fram den bästa dräkten och klä honom i den. Och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter. Och hämta den gödda kalven och slakta den. Och låt oss äta och vara glada. Ty min son var död men har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen. Och festen började. Den här storyn berättade Jesus för människan när han vandrade omkring. Och den här berättelsen talar om någonting också, om vad som har hänt med oss människor. För att när vi ser den världen vi lever i, så ser vi ju också allt elände. Vi ser all ondska. Vi ser all krig. Vi ser all hat. Vi ser all misär. Vi ser allting som har skett som vi människor lider av. Och i denna berättelsen så berättar det om en son och en far. Och i denna berättelsen är fadern är en bild på Gud. Och sonen är en bild på människan. Och vi kan se här att det är människan, det är sonen här som säger till sin far: Ge mig mina pengar, jag vill ha mitt arv nu. Jag vill leva mitt liv nu som jag vill. Jag vill vara utan dig. Och fadern ger pengarna, han ger arvet till sonen. Och sonen tar detta med glädje och springer iväg och lever loppan. Och spenderar pengarna. Men sen kommer det en nöd, en misär. Och han är där i detta landet. Men då är han inte tillsammans med sin far längre. Han är inte i sin faders hus. Han har inte gemenskapen längre. Men han är i ett främmande land, står det. Där han egentligen inte hör hemma. Men han är där på grund av ett vägval han har gjort. Och precis så säger Bibeln att Gud har skapat människan. När Gud skapar allting så var allting bra, allt var perfekt. Det fanns ingen sjukdom. Det fanns inget elände. Och människan hade en gemenskap med Gud. Och allting var bra. Men Gud gav människan fri vilja. Och människan valde att lämna Gud. Gud satte ett träd i paradiset, i lustgården, och sa: Ät inte det trädet. Gör du det så kommer det du döden dö. Då kommer du vända mig i ryggen, så att säga. Men människan gjorde det. Och när den gjorde det, det var då allt elände kom in. Och det är därför vi kan se denna världen lider. Och det är också därför vi kan se folk. Var är Gud någonstans? Det är därför du kan se alla dessa religioner. Den längtar någonstans, skapelsen längtar. Människan längtar egentligen tillbaka till någonting. Tillbaka till en relation med Gud som har blivit avklippt. Här talar Jesus denna liknelsen för att berätta att det är inte Gud som vill detta elände. Utan det är en konsekvens av att någonting har gått fel från början. Och då säger Bibeln att syndens lön är döden. Så att det finns liksom, det är kört för människan här vid. Men då är det så här, mina vänner. Även om det finns en konsekvens nu då, att människan har lämnat Gud och vi ser allt mörker överallt, så talar Bibeln om en god Gud. Så talar Bibeln om en god Gud som... Det står i Johannes 3:16. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin egen son för att var en som tror på honom ska ha evigt liv. Och jag kommer läsa ett ställe i Gamla testamentet nu som talar om en helt ny väg.
För nu kommer vi komma in på Jesus Kristus. För Jesus säger att han är vägen, sanningen och livet. Och ingen kommer till Fadern genom mig. Hela det här budskapet nu som jag kommer prata om Jesus. Det handlar om egentligen om att vi kan få komma hem igen. Att det finns en väg tillbaka. Lyssna nu, det här är skrivet 700 år innan Jesus korsfäst. Och det är från Jesaja 53, vers 56. Och så här, han var genomborrad för våra överträdelsers skull. Slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom. Det är bra nyheter. Du behöver inte bära ditt straff, det är lagt på Jesus. För att vi skulle få frid. Du kanske är här, du letar till frid, letar efter frid, du söker frid. Det finns frid idag, det finns frid för dig idag hos Jesus Kristus. Och genom hans sår är vi helade. Vi gick alla vilse som får, var och en gick sin egen väg. Men all vår skuld lade Herren på honom. Alltså all skuld. För den första människorna gjorde, och allt det vi ser nu, allt elände, lade Gud på Jesus Kristus. Så på korset, när Jesus stod på korset, så dog han för att du inte ska behöva dö. Det står att syndens lön är döden, men Jesus dog ditt ställe på korset. När han hängde där, mina vänner, så var han full med kärlek. Han var inte full med hat. Tänk dig, det är Guds son. Gud är helig. Vi kan inte komma hem igen. Men Gud sände sin son Jesus Kristus till denna värld. Och när han hänger där så säger inte han liksom, vad har ni gjort? Ni har spikat fast, men nu struntar jag detta. Utan han gav sitt liv för dig. Och han sa så här, utan han sa, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Där tänkte han på dig. 2020. Där tänkte han på dig, vad du heter, hela ditt liv, allt ditt elände, allt ditt mörker. Bar han där. Han betalade ett pris. Och han ville betala detta priset. Och Gud la all bördan på Jesus Kristus. Det är därför du kan möta kristna människor. Och de kan vara så glada. Man kan så glad. Jag själv upplevde det när jag blev frälst och tog mig till Jesus. Upplevde som att bara en börda släppte mig. Och denna vissheten att jag vet att den dagen jag lämnar detta livet så ligger inte min börda på mig, utan då ligger den på Jesus. För det finns ingen annan väg hem än genom Jesus Kristus. Det är bara Jesus som har dött för dig. Det är bara han som har betalt priset på korset. Det finns ingen annan frälsare, men han är frälsaren. Han är den goda, Gud är så god att han sände sin son för att ta ditt pris. Du vet, ibland hör man folk, man tänker, ja men Gud han älskar inte mig. Det är så mycket elände. Men eländet har kommit in på grund av att något har gått fel. Men Gud har gjort det rätt genom att betala ett högst pris, att offra sin son Jesus Kristus på kors för dig. Han har dött för dig. Han har betalt ett högt pris för dig, min vän. Det spelar ingen roll vem du är. Vad du heter. Hans kärlek, hans pris är tillräckligt. Nu ska vi gå till den här storyn igen. För den är så talande. Och jag vill fråga dig. Den här sonen nu, när han är i det här landet. Han hade vanärat sin fader. Han hade förstört allting. Hans kläder var smutsiga, han var fattig, han hade bränt alla pengar. Vad hade han för rätt att komma hem? Hur kunde han berömma sig? Vilken god gärning? Vilka religiösa frivolter kunde han göra? Var han en god man? Han hade ingenting. Och det här är ett budskap till dig, att det spelar ingen roll hur ditt liv ser ut. Så kan du komma till Jesus idag. För det handlar inte om vad du har gjort, hur bra du är. Det handlar om vad Jesus har gjort på korset. När Jesus hängde på korset så hängde han jämte två andra rövare. Som också hade gjort massa fel. Men han sa till den ena, redan idag kommer du vara med mig i paradiset.
Han dog för det som är brustet. Han dog för att göra det helt igen. Och på korset blev det ett faktum. Och idag, säger Bibeln, är frälsningens dag. Och idag kan du komma hem till honom. Det här är det bästa budskapet. Det är så bra. Och det är inte bara ett bra budskap, det är en verklighet. Livet är ingen olyckshändelse. Vi flyter inte bara omkring på en boll i rymden. Och så lever vi, och så dör vi, och så föds någon, och så dör någon, och så kommer en groda. Nej, Gud har skapat allting. När du ser skapelsen så ser du också Gud. Du ser en mening, du ser att någon har gjort någonting, någon har konstruerat. Men du ser också att något har gått fel. Och det som har gått fel, det säger Bibeln, det är synden. Och syndens lön är döden. Och vi kan inte bli av med den själva. Vi kan inte vara duktiga nog. Vi kan inte slå några religiösa frivolter. Och du behöver inte springa runt någonting och hoppa i något vatten. Eller göra massa grejer. Det handlar om att du behöver komma hem. I den här storyn, det står att sonen, han kom hem som han var. Han hade sabbat allting. Men han stannade inte där. Det står att han kom till besinning. Och han skulle börja gå hem. Och han tänkte ju, alltså min far, han kommer ju aldrig släppa in mig. Och han tänkte ju så här, jag ska säga till min far att jag inte längre är värd att kallas din son. Och så kom han och så tänkte att han kommer aldrig släppa in mig. Men han hade inget val, han på att dö av svält. Men min fråga är till dig. Hur var faderns reaktion i den här bibelska berättelsen? Hur var reaktionen hos fadern? För det är en bild på Gud. Och nu vill jag att du ser detta och du tänker på detta. För att det står att när sonen kom. Då kan du tänka dig bilden. Fadern, han sitter inte inne i huset och pysslar med något annat. Utan han står och väntar. Gud väntar på dig idag. Gud väntar på ditt ja. Gud väntar på att du ska säga ja till Jesus. Bibeln säger att var och en som har åkallat Herrens namn ska bli frälst. Bibeln säger att det är en gåva. Att inte du behöver göra någonting. Det börjar med att du tar emot någonting. Men när sonen kommer. Och fadern kommer. Så står det att fadern skyndade. I en annan översättning står att han sprang mot honom. Så när du tar ett steg mot Jesus idag. Vem du än är. Och hur ditt liv än ser ut, så kommer Gud komma till dig. Det finns ett bibelord som säger, närma er Gud så ska han närma sig er. Så när du tar ett steg idag, du kommer om en liten stund få möjlighet att ta emot frälsningen som gåva. Och jag vill bara att du ska förstå att det handlar inte om vad du har gjort, utan det handlar om vad Jesus har gjort. För om vi tror att vi kan ha en egen rättfärdighet inför en helig Gud, då går vi fel väg. Jesus säger att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utan genom mig. Och här är en annan väg. Nummer två, när du tittar på faderns reaktion när han möter sonen. Vad gör han? Vad gör han? Han omfamnar honom. Han kysser. Han är inte här. Vet du vad? Gud är inte arg på dig för att du har sabbat till ditt liv. Tänk på det. Han är inte arg på dig. Han vill inte att du ska sabba till ditt liv. Han vill förändra ditt hjärta och ändra dig och göra dig mjuk, göra dig allting. Men det börjar inte där. Det börjar att du tar emot någonting. Han är inte arg på dig. Han vill hjälpa dig. När du kommer till korset, när du kommer till Gud, så möter du en Gud som omfamnar dig och ger dig sin kärlek. Ger dig sin kärlek. Jag vet inte hur många du har träffat som har tagit emot Jesus. Eller om, när du hör vittnesbörd. Då hör du någon som man känner dig att de här har mött Jesus. Och då talar man om en Gud som är kärlek. Och det är det fadern visar här. En annan sak som händer när sonen kommer hem till fadern. Det är inte att fadern säger så här, okej? Okay? Jag ser att du har smutsiga kläder, du har sabbat alla pengar. Nu ska du börja jobba hårt och betala av allting.
Nej. Han säger, ta fram de bästa kläderna. Sätt en ring på hans finger. Slakta kalven, nu ska vi ha fest. Han vill ge dig nya kläder. Det står i Bibeln att han gör allting nytt. Om någon är i Kristus är han en ny skapelse. Det gamla förbi, något nytt har kommit. Ser du här att Gud vill att du kommer till honom? Han vill förvandla ditt liv. Och han vill framförallt ge dig en ny insida. Han vill ge dig en ny insida. Det som är mörkt, det som är trasigt i ditt liv. Han vill förvandla det, han vill förändra det. Jag poängterar en sak. Det spelar ingen roll hur ditt liv ser ut. Vad du har gjort, så kan du komma till Jesus. Och du kanske har uppväxt i en kristen familj. Du kanske är med i kyrka sammanhang. Men du känner att du har glidit bort. Precis som den här sonen, så var han inne i, men du kanske gick iväg. Men idag är en dag när du kan få komma hem. För det går ett rop ifrån himlens Gud idag. Att Gud vill ta dig hem. Sen så säger fadern någonting också. Du vet, sonen, han tänkte så här. Jag är inte värd att kallas din son. Men fadern, han säger sanningen. Han sa så här. Ty min son var död men har fått liv igen. Han var förlorad men återfunnit. Han säger dig sanningen. Du är min son. Fadern säger, du är min son. Vilka goda ord. Du är skapad av Gud. Och nu precis som första människan gick ifrån Gud. Så kan du och jag nu komma tillbaka till Gud genom Jesus Kristus. Det här är evangeliet. Det här är Jesus. Det här är Guds kraft till frälsning. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Det här är såna underbara nyheter. Och när jag åker omkring i världen och i Afrika och på olika platser. Så har jag inte hittills träffat. Det är klart att man träffar folk som inte blir frälsta, det är inte det. Men när man kan se de mest trasiga människorna få ta emot Jesus och få sina liv förvandlade. Men nu handlar denna kvällen om dig och ditt liv. Nu skulle jag vilja rikta detta till dig. För Bibeln säger att idag är frälsningens dag. Och vi vet ingenting om morgondagen. Men jag skulle faktiskt om en liten kort stund vill jag leda dig i en frälsningsbön. Och då vill jag att den här bönen, det är ditt sätt att göra som sonen, vända om och komma hem. Och då vill jag att den här bönen, det blir från ditt hjärta. Den blir från ditt hjärta. Och du har hört nu liksom vad Jesus har gjort på korset. Och jag vill bara punktera det, att tänk sonen. Han kunde ju stannat i det här landet. Han kunde ju stannat i den här platsen. När han hade spenderat alla pengar. Lämnat sin fader. Och aldrig kommit hem. Men han valde att gå hem. Och Bibeln talar om. Att vi nu. Kan välja. Att ta emot Jesus. Och när vi tar emot Jesus. Så kommer vi hem. Vi får rätt att bli Guds barn. Så jag skulle vilja be en bön med dig just nu. Där du sitter. Så skulle jag vilja be en bön. Och jag vill att du ber efter mig. Och jag vill att det här. Det liksom är, så var ditt ja. Till Jesus. Och Bibeln säger att frälsningen är en gåva. Det är ingenting vi kan förtjäna. Det börjar inte med att du är perfekt. Det handlar om att han är perfekt. Och han har offrat det perfekta. För det som inte är perfekt i oss kan betalas för att vi kan få bli kopplade med honom igen. Det kanske låter som att det är orättvist nästan. Det är för bra för att vara sant. Men sanningen är att Gud är god. Och Jesus, han är nära dig just nu. Så där du sitter just nu, så jag önskar att du bara sluter dina ögon. Och så ber du efter mig och så gör du denna bönen. På allvar, på riktigt, din bön. Och du riktar den till Jesus Kristus.
För Jesus, det är bara Jesus som har dött för det. Jesus säger att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Men han har betalt för dina synder och dina fel. Så om du bara sluter dina ögon så ber jag sakta och du ber efter. Fader i himlen. Tack för att du älskar mig. Jag kommer till dig nu, Jesus. Jag tror att du dog för mig på korset. Jag säger ja till dig, Jesus, just nu. Förlåt mig mina synder. Jag tar emot förlåtelse från dig nu, Jesus. Tack för att du dog för mina synder. Jag kommer hem idag. Jag välkomnar Jesus. Jag välkomnar dig i mitt hjärta just nu. Tack för att du frälser mig. Jag bekänner dig, Jesus, som Herre i mitt liv. Jag välkomnar dig, Jesus. Jag tar emot din nåd och din frälsning. Amen. Om du har gjort detta nu från ditt hjärta så säger Bibeln att du är frälst. Och vi skulle vilja att du hör av dig till kanalen. Det finns ett callcenter. Det finns folk som vill prata med dig och hjälpa dig. Och koppla dig med andra kristna. Ditt liv har bara börjat med Jesus om du har bett den här bönen. Gud välsigna dig. Jorden som sår.
Du kanske undrar var du har hamnat någonstans. Kanske du har zappat lite på tvn och så har du råkat komma in på den här kanalen. Och då kan jag tala om att du tittar på Vision Sverige, en kristen tv-kanal. Och just nu så har vi en kampanj som vi kallar Friheten har ett namn. Jag tänker du kanske att jag känner mig ju ganska fri ändå. Vad är det jag ska bli fri ifrån? Jo, det du ska bli fri ifrån, det är allt det som skiljer dig ifrån Gud. Allt det som skiljer dig ifrån att få en framtid som sträcker sig bort om tid och rum, ända in i evigheten. Gud vill ge dig ett hopp som sträcker sig bortom död och grav. Och det hoppet, det finns i namnet Jesus Kristus. Det är det namnet vi vittnar och talar om. Det är det namnet vi sjunger om. Och det är det namnet vi önskar att du ska få uppleva som en levande verklighet i ditt liv. Nämligen Jesus Kristus. Hur ska du uppleva honom? Ja, för det första så måste vi ju höra evangelium. Och det är det du gör ikväll. Evangelium om frälsning i Jesus Kristus. Det andra du behöver göra, det är att ta emot honom i tro i ditt liv. Och sen bekänna honom som din frälsare och Herre. Då säger Bibeln att då sker det ett under. Du blir helt enkelt född på nytt. Du får ett nytt liv tillsammans med Jesus Kristus som vill vandra vid din sida resten utav ditt liv. Nu fortsätter vi och lyssnar till en sång till. Och så är du med i mötet. Knäpp inte av utan var med och lyssna.
så kommer du att få uppleva de goda nyheterna. Kristna livet handlar om tro. Vi är frälsta genom tro, det vill säga vi ser inte, vi känner inte i första hand. Men när vi tror så får vi uppleva. Det är därför vi beder för människor som är sjuka och har olika behov. Och det är därför vi också ger en möjlighet ikväll för dig som har ett behov att skicka in det genom Facebook eller ringa numret du ser på rutan och berätta om ditt behov. Och så ber vi i tro tillsammans med dig. Och så tror vi att Jesus gör ett under. Hela den här satsningen den här månaden med möten varje kväll, det är också en satsning i tro. Behoven är
minst sagt jättestora. Det här kostar cirka 1 miljon kronor. Och därför kan du få vara med i tro och ge en gåva. Det vill säga, du behöver inte kalkulera och tänka, har jag råd nu med det här? Utan när du ger i tro, då ger du den gåva som Gud lägger på ditt hjärta att ge. Om många gör väldigt lite, så blir det tillsammans fantastiskt stort. Så tänk inte att du kan ge för lite. Tänk inte att du kanske ger för mycket. Utan ge det Gud lägger på ditt hjärta. Och var med och gör den här satsningen möjlig att nå ut med evangelium till Sveriges folk. Tror du att människor behöver höra det här budskapet om frälsning i Jesus Kristus, då har du förmånen också att få vara med och stödja det här arbetet. Gud välsigne dig att skicka in din gåva i Jesu namn. Vill du stå upp för att folk ska få höra om Jesus? Vill du stå upp för att Guds ord ska predikas i Sverige? Vill du stå upp för trosfrihet, rätten att tro och mena vad du vill? Vill du se de fattiga få ett nytt liv? Att människor befrias från sjukdom och lidande? Vill du bli välsignad? Gå med och stöd oss. Vision Sverige är kanalen för de goda nyheterna, och vi måste arbeta medan det fortfarande är dag. Ja, du kanske undrar, vad är det de sänder ifrån egentligen? Då kan jag berätta att vi sänder ifrån Frälsningsarméns lokal på Sankt Pauligatan. Och med mig här vid min sida så har jag kårledaren för den här kåren som heter Lillvor Stenberg. Hur är det att vara kårledare? Jag har tänkt många gånger så här att ja, egentligen är vi ju frälsningssoldater allihopa. Men du är också kårledare. Vad gör en kårledare? Alltså jag skulle vilja säga att vara kårledare är att ha ett väldigt omväxlande arbete. Så man gör i princip allting. Man är lite pastor, inte så lite heller kanske. Man har hand om en församling, man har hand om kårmedlemmar och människor som kommer hit. Vi har också socialt arbete. Det kan också innebära att man gör lite bokföring kanske och ser till att allting sånt fungerar. Och man gör det mesta helt enkelt för att det ska funka. Frälsningsarmén är ju väldigt känd för just sitt sociala arbete. Är det olika för olika kårer? Vad gör den här kåren? Det är lite olika, och det är bra att det är olika, för att det är ju ingen mening med att alla gör samma sak. Så vi delar upp det lite här i stan så att vi har olika behov som vi möter. Just på den här kåren så har vi valt att möta många människor som kommer från andra länder. Mm. Så Migrationsverket ute i Kållered, Sagåsen, är en arbetsplats där vi arbetar väldigt mycket. Där vi har tillsammans med många andra som vi har fått med oss kan öppna varje dag ett jättefint hus som Migrationsverket har ställt i ordning till oss med minst 10 rum och massa roliga saker för barn och även för de vuxna. Mm. Vi är också ute på gatan och möter människor på natten. Mm. Vi har haft, ända tills nu i alla fall, jobbar vi i ett fängelse som också har den här målgruppen. Nu så ska vi överlämna till dem i Stockholm, för vi har haft det här i Göteborg först och nu så är det i Stockholm. Och vi jobbar med killar som får spela fotboll i FFA Global. Mm. Heter det i Göteborg, och det finns på flera ställen i Sverige, och då är det också Erikshjälpen som är inblandat där. Wow.
Och vi har säkert ett 40-tal, kanske 50-tal killar som vi har kontakt med. Och minst sådär 20-25 kommer och spelar fotboll. Wow. Och det är jättekul. Och jag har blivit en riktig fotbollsmorsa, faktiskt. Jag har aldrig förstått mig på det här med fotboll. Jag tycker det är så långt mellan målen. Liksom. Ishockey är min grej. Liksom. Men jag ser faktiskt vad bra det är med fotboll med de här killarna. För att de lär sig om livet. Och det är lika hårt om man spelar i Allsvenskan eller om det är OS eller någonting. Liksom. Får man rött kort så är det ut. Liksom. Och man tycker med pojkarna som spelar så skulle man inte behöva vara så hård. Liksom. Men domaren säger ut, säger de bara. Och då får de lära sig om livet. Och det var bra. Ja, absolut. Fantastiskt kul att höra. Mm. Om det nu är någon kanske som bor här i Göteborg och som skulle vilja besöka något möte som ni har här på Frälsningsarmén, hur hittar de hit då? Ja, alltså vi har ju faktiskt tre kårer som man kan komma till. Så beroende lite grann på var man bor då. Men bor man liksom åt det östra hållet så kan man ju komma till Sankt Paulegatan 1, till östra kåren där som vi är just nu. Fast man kan inte riktigt förstå det. För det är lite annorlunda här just nu. Och just nu då så har vi ju inte gudstjänster, utan det är nämligen så att den här kårledaren har semester. Okej. Okay. Ja, så, och då blir du liksom ledigt här. Ja. Så att ni kunde vara här. Underbart. Så, men i augusti så börjar vi igen och då har vi faktiskt gudstjänst 11 och vi har också ett möte på kvällen klockan 18 som vi kallar för fyrboksmöte. Och det är ett möte där man har lite smörgås och grejer, lite gemenskapsmöte och sådär. Fantastiskt, vad spännande att höra, och jag vill också framföra ett tack till dig för att vi får ha de här lokalerna. Det här är ju helt perfekt för de här sändningarna, så ett tack ifrån Vision Sverige till Frälsningsarmén. Gud ska välsigna er alldeles särskilt för att ni har upplåtit de här lokalerna. Vet du, jag känner mig redan välsignad. För att vad kan vara bättre än att låta en lokal som nästan hade varit tom, om inte... Men Miguel, han är ju generös också. Han får prata snart. Ja. Men jag menar att folk predikar och ber och sjunger lovsång i våran lokal. Ja, men det kan inte vara mer än en stor välsignelse redan. Ja. Men ännu mer välsignelser. Gud, han kan ge mycket. Yes. Amen. Amen. Vad fint. Tusen tack ska du ha. Så har vi Miguel här också som leder lovsången. Och du är också pastor. Jag är pastor också. Ja. Och hur länge har du varit pastor? I många år, sedan 94. Wow! När blev du frälst då och hur gick det till? I Göteborg här, för en gammal sammanhang som heter Tronsväg. Ja. Som var en... Faktiskt var Linda Graf som predikade på den tiden. Mm. Och så en november månad 1987. Jag kom till Sverige för att jag ville ha en annat liv. Utan jag var en sökare. Ja. Men märkligt nu att Gud hade en större plan för mig än att bara komma hit till Sverige och hitta någon bättre liv och sånt där. Ja. Utan jag fick möta det bästa livet man kan möta. Ja. Och det var Jesus Kristus från Nazaret. Ja. Så du kom på ett möte helt enkelt då och blev träffad av budskapet? Alltså det var någon väldigt konstigt. Det var en son som bjöd mig på kaffe. Jaha. Oj. Och det var kanske lite ovanligt att han kom till mig och han sa han knackade på ryggen och sa jag vill bjuda dig på kaffe. Ja. Så sa jag, vad snäll du är. Mm. Så vi drack kaffe tillsammans, blev kompisar och han presenterade evangeliet för mig. Och sen åkte på några möten då i Mölndal då, hade Tronsväg sin församling där. Ja. Och då var Linda som predikade och så den fredag. Det var en fantastisk dag för mitt liv. Det var en 180 grader. Alltså jag var på väg dit totalt i mörkret. Och så kom jag hem på andra hållet in i ljuset. Så det var en november månad jag glömmer aldrig. Alltså jag var så fylld av Gud, så fylld av den helige ande. Så jag är så tacksam till Gud för det som upplevde jag i Sverige. Och jag är så älskad det här landet och välsignad Sverige. Och jag är en förebedjare för det här landet. För jag tror att Gud har stora planer för vårt land. Och för dig som tittar på, Jesus är den enda vägen. Och det finns ingen annan Gud. Jesus som älskar oss och Jesus som verkligen kan förvandla våra liv. Så halleluja.
Jättehärligt att kunna vara med här och hjälpa till med lovsången och kunna förmedla det vi har gått igenom. Alltså, och så har jag en god vän till mig här som är Lillvor. Vi har kämpat tillsammans här i många år. Gud har gett mig tålamod med henne, men Gud älskar henne. Halleluja. Men jag tror hon har fått mest tålamod om mig. Och så jag leder här en spansk församling här, internationell församling. Vi har varit upp till 18 olika nationer här som vi samlas på söndagar. Ja. Och vi är så tacksamma för att vi har varit här i många år, så vi är en del av församlingen här. Så ni har era möten här i lokalen? Ja, precis. Alltså. Varje söndag. Är det på engelska, spanska? Spanska, eller? Så tolkar vi till svenska, och så om behövs det engelska, vi gör också det. Ja. Men svenska överhuvudtaget, och sen tolkar vi till svenska, eller spanska, så tolkar vi till svenska. Ja. Varje söndag klockan 2. Så ni som kan lite spanska, ni som gillar att åka till Spanien, kom hit och lär spanska. Me gusta mucho hablar español. Okay. Bienvenido. Muchas gracias, okay. Mi hermano. Amen. Igual para ti, hermano. Amen. Okej, okay. Då tackar vi för det. Amen. Och nu så ska vi få en promotion om Vision, Vision Sverige. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Ljus, ljuset är starkare än mörkret. Jesus, du är verklighet. Sanningen är starkare än lögnen. Jesus, du är världens ljus. Ljuset är starkare än mörkret. Jesus, du är verklighet, sanningen starkare än lögnen.
Ja, då står jag här med kvällens andra talare som heter Marcus Olsson. Stämmer bra. Välkommen Marcus. Tack för det. Vi har aldrig träffats förut, men jättespännande att få höra dig. Men kanske för alla er andra som inte har träffat Marcus tidigare och kanske undrar vem det är, så kan du väl berätta lite grann om dig själv först? Det är den här lilla frågan. Vem är man? Ja. Jag är göteborgare med samiska rötter. Så jag är boende på västkusten. Men har samtidigt mitt hjärta hemma i Sápmi. Stolt pappa till två barn. 24 och 17. Emily och Leon. Är en väldigt rastlös människa. Jag är en dålig pusselläggare. Och en dålig virkare. Jag tycker om att på något sätt, jag tycker om det händer saker. Sen jobbar jag som evangelist och präst. Ja. Ja. Men du har inte alltid varit en kristen, eller? Alltså, jag har alltid sett mig som en andlig människa. Ja. Alltså, jag vet inte hur det är att vara ateist. För jag har alltid på något sätt sett saker som andra inte har sett, hört saker. Så det vi kallar för den andliga världen har alltid varit en del av mitt liv. Så att jag vet inte hur det är att bara ha den här verkligheten som verklighet. Nej. För jag har alltid sett mer saker, men jag fattar inte kyrkan. Nej. Jag tyckte kyrkan var en väldigt märklig värld. Tyckte att kristna killar och tjejer var inte som jag var. De var fyrkantiga eller jag var rund, eller tvärtom. Jag hade så mycket tankar hur man skulle vara som kristen. Och det kändes som att jag inte riktigt liksom, kunde inte uppfylla de kriterierna. Nej. Men så hände någonting. Ja. Ja, och jag ska berätta lite om det under min predikan strax. Men ja, kortfattat så drabbades jag av en livskris, en av många. Ja. Men det var en tonårs. Jag fick en allvarlig hjärnsjukdom, så jag var uträknad. Jag skulle inte fylla 25. Jag skulle inte ens fylla 20. När jag var 15 år. Och nu är jag 47. Så jag har levt 20 år på övertid. Mm.
Har Gud gjort ett under då? Eller? Ja, alltså, jag var uträknad. I kyrkan konfirmerade mig. Så kom det hem en man vid namn Björn och bad för mig. Och det här är en så lång historia. Och det risken är, när man talar om död och hjärnsjukdom och sådär, så risken finns att man är lite vårdslös. Men av tidsskäl kan jag inte ta alla de här turerna. Men på EEG-test, man mäter hjärnans vågor och hjärnans, liksom, hjärnans signaler, så var hjärnan på väg att lägga av mer och mer och mer. 3 sekunder av 10 var hjärnan bortkopplad. Jag hade febertoppar upp mot 41,5 grad. Wow. Och för 2 grader så dör en människa. Ja. Kroppen orkar inte mer. Så jag låg och skakade, feberfrossa. Och hjärnans signaler var helt utan funktion. Mm. Och där, en helt vanlig sista kväll, kommer en man hem med namn Björn. Och det sköna med Björn är att han har aldrig stått på sån här scen. Han är inte känd i någon tidning, inte känd i någon sån här tv-kanal. Han är en av alla hemliga hjältar som tjänar Gud utan att det märks. Och han var för mig. Och den bönen förändrade allting. Jag överlevde. Men satt också igång en slags process i mig. Vem är den här guden? Så jag var ganska sådär aktiv sökare när jag var tonåring. Så mina kompisar läste tidningar med lite kläder. Då läste jag tjocka böcker med massa märkliga tankar. Hinduismen, buddhismen, läste Koranen, Bhagavad Gita, läste om Siddhartha Gautama, judisk mystik, kabbala, muslimsk mystik, sufismen. Jag läste egentligen om allting utan om Jesus. Och sen en dag så var det som att jag fick en sån här, som en tecknafilm, en sån här lampa började blinka av för huvudet. Mm. Vänta nu, Markus. Mm. Det här är intressant. Björn bad ändå i Jesu namn. Och du är uppvuxen i sammanhang i din familj där tron är naturlig. Ja. Hur vore det att ändå kolla med den här Jesus-prylen? Ja. Så började jag be mina egna böner till Gud. Och för mig är det ungefär som att bli kär. Det är väldigt skillnad att tro på kärleken och bli kär. I ena fallet är det förhoppningar i huvudet. I andra fallet är det en upplevelse. För mig är det så med min kristna tro. Jag kan inte bevisa det, men det är så verkligt. Så jag har sett mig som Jesu lärjunge. Alltså en som har aktivt följt Jesus sedan jag var 17 år. Men har trott på Gud och på andlighet sedan jag var barn. Mm. Fantastiskt. Vi skulle kunna hålla på och lyssna på dig om ditt liv och dina upplevelser hela kvällen, känns det som. Men nu ska jag överlåta åt dig och så får du dela det som ligger på ditt hjärta. Det ska jag göra. Gud välsigna dig. Tack för det. Tack att du välsignar, Markus. I Jesu namn. Amen. Amen. Ja, kära vänner. De flesta er har inte mött mig och jag har inte mött er. Men nu möts vi på något sätt. Jag föddes med ett handikapp, med ett dubbeltalfel. Jag både stammade och läppade. Jag kunde inte kommunicera. Och jag var tyvärr ett av Sveriges alla mobbade barn. Jag vet inte hur du har det, om du varit mobbad, men jag vet hur jag hade det. Jag gick till skolan varje morgon med en klump i magen. För jag visste att någon kommer säga ett tråkigt skämt. Några kommer göra sig roliga på att jag inte kan prata. Och stamning, det är sån här skumt handikapp. För vi som stammar, vi kan ofta sjunga. Ofta till och med sjunga bra. Vi kan för oss själva prata. Men om du kommer in i rummet, då blir vi gärna så stressad så vi tappar talet. Mobbing är ett sådant här svårt ord. Vem är mobbad? Jag brukar säga när jag möter skolelever och går runt som föreläsare på skolor. Om ett är, någon har någon gång sagt någonting elakt. Det är ett. 100 är, man orkar inte mer. Man tar sitt liv. Då var jag en bra bit över 50. Jag har stått på en bro och hållit i metallvajen. Ska jag hoppa? Som tonåring. Jag har varit i Stockholm i tunnelbanan. Ett steg fram och jag slipper det här. Och jag har hållit kniven i handen. Och stått på höga berg. Jag tycker inte om vassa föremål och jag tycker inte om höjder. Och någonstans inom mig så vill jag leva.
Men jag vill inte leva det liv jag levde. Och när jag har mött ungdomar, jag var på ett fängelse. När jag har mött unga killar på fängelser. Så jag har faktiskt hört ungefär samma ord som jag själv sa. Jag vill egentligen leva såklart. Men det liv jag lever, det livet fixar jag inte. Alltså, man vill inte tappa livet. Men man orkar samtidigt inte med livet. Jag orkade knappt leva. Och sen tråga på allt kom en sjukdom som faktiskt var på väg att göra mina önskar besannade. Att jag inte kunde längre leva. Jag lärde mig, eller min hjärna lärde mitt hjärta följande. Jag började med idrott. Blev målvakt i både fotboll och handboll. Och en målvakt kan vara hjälte och kan vara skurk. En bra match, man blir upphöjd. En mindre bra match och man får den som är som får skulden för icke-vinsten. Och jag gjorde en bra match, då var jag älskvärd, omtyckbar och viktig. Gjorde inte en bra match, då var jag varken omtyckt, älskvärd eller viktig. Så jag hade en slags som piska, en inre piska. Jag måste lyckas. Och det gick ganska bra. Fram till den sjukdomen. Sen hoppade jag lite tiden. Jag mötte Gud. Fick en tro. Började predika. Men den här lille mobbade killen. Han överlevde. Han bara bytte skepnad. Han bytte ut handbollströjan mot prästskjortan. Och någonstans hade jag kvar samma tanke i huvudet. Bara istället för att nu rädda en boll. Handlar om att hjälpa människor. Det är till och med samma kroppsspråk som handbollsmålvakt och predikant. Och någonstans där kraschade mitt liv. Mitt liv kraschade helt. En väldigt jobbig skilsmässa. Kombinerat med mycket annat i livet, kom emot mig samtidigt. Och i den vevan är jag full. Och då trodde jag, nu kommer jag slå i marken. Jag hade nämligen som plötsligt kommit på en pedestal så där. Jag kände mig lite helig. Fick mycket uppmuntran från kyrkans värld. Markus, han är så helig. Han hjälper andra människor. Han hjälper andra familjer, men hans egen familj är hel. Han jobbar på fängelser och på gator och torg och han predikar. Men någonstans här inne så var jag tom. Och när jag på något sätt föll ner från pedestalen och skulle precis nå marken, då var det som om en hand fångade mig. Och kunde som något sätt höra Gud säga med ett leende: älskade Markus, du är lika trög som Mose. Han var 40 år i öknen i onödan. För det som har hört de här bibeltexterna, det tar 2 till 3 veckor max att gå från Egypten till dagens Israel. Det är en kort resa. 40 år. Alltså gå runt där 40 år, helt i onödan. För deras hjärtan var ju inte redo. I 40 år försökte jag förtjäna och bli älskad. Genom att vara duktig i skolan. Genom att vara bra på idrott. Och sedan genom att vara en bra präst. 40 år. Vet du att alla vi människor, vi söker efter de här sakerna. Vi blir älskade. Sedda. Och bekräftade. Det är liksom människans djupaste behov. Att bli sedda. Bli bekräftade. Och bli älskade. Och när Jesus blev döpt. När Jesus själv döptes. Då står det att då öppnades himlen, som himlen som slets itu, som två händer som liksom drar sfäret, ett som två stycken liksom draperi på en teater liksom. Man drog isär de här och himlen var öppen och en röst ifrån himlen sa till Jesus, innan Jesus gjorde någonting bra, innan han gjorde någonting heligt, sa den här rösten till honom: du är utvald. Du är älskad, du är sedd och jag är stolt över dig. De här rösterna som vi alla behöver höra, hörde Jesus från himlen. Och denna Jesus senare, när han hade gjort allt han skulle göra, hade levt sitt liv,
hade visat vem Gud var. Hade gjort det som var helt omöjligt, gjorde han möjligt. Han gick på vatten. Befallde naturkrafterna. Gjorde hopp, liksom hopplöst döende människor friska. Gav tillbaka hoppet till utsatta människor. Han gjorde gott överallt. Han har gjort allt detta. Och han sen dog. Då används faktiskt samma ord i Bibeln som användes när himlen öppnades. Ordet schizo. Därför kommer vårt ord schizofren. Alltså man är isärsliten. Man är delad. Det används på två ställen i Bibeln. När himlen öppnas över Jesus. Och himlen talar in Guds kärlek i honom. Sen tar samma Jesus och öppnar himlen för dig och för mig. Så när Jesus dör, då står det i Bibeln att det fanns ett draperi, ett tygstycke längst fram i templet, den till dess mest heliga plats. På ena sidan stod människorna som bad till Gud, de trodde på Gud. På andra sidan fanns liksom Guds egen närvaro. På den tiden kunde man tro på Gud, hoppas på Gud och be till Gud. Men ingen vågade tro att man kan få kontakt med Gud. Man trodde på Gud. Man till och med bad till Gud. Men Gud var så stor, så helig, så väldig. Och jag som människa är ju ganska liten och ibland till och med trasig. Min lilla tro, min lilla hjärna, hur ska jag kunna koppla med Gud? Det går ju inte. När Jesus hängde på korset och hans haka slog mot bröstet. Och när han, som Bibeln säger, med ett rop gav upp andan. Då slet tygstycket, som kallas för förhänget. Ett slags symbolen för Gud kan man tro på, be till, men inte få kontakt med. Det slet sitt huvud, schizo, uppifrån och ner. Och delades i två delar. En väldigt tydlig symbol. En väldigt tydlig som hint från himmelen till dig och mig. Genom Jesus kan samma sak som han upplevde bli vår upplevelse. Vi kan också höra himmelen säga: du är min älskade son, min älskade dotter. Jag har valt ut dig, jag har sett dig och jag är stolt över dig. Hur söker du fylla din kärlekstank? På vilket sätt försöker du fylla din kärlekstank? Gör inte om mitt misstag. Om jag bara presterar lite mer. Om jag bara levererar lite mer. Om jag blir lite duktigare. Det är precis som att gå på gymmet och träna. Du blir aldrig nöjd. Kroppen kan bli lite starkare. Dina armar lite bredare. Din kondition lite bättre. Om du söker tillfredsställelse genom liksom någonting som har med det att göra, blir man aldrig nöjd. Och om du söker det genom andra människor, är det väldigt, väldigt osäkert. För ena veckan ropar de hurra. Nästa vecka vill ingen veta av dig när du kraschar. Det är väldigt osäkert. Jag var kristen. Jag var kristen. Ändå hade inte jag vågat låta Gud komma in längst här inne. Det kommer ett starkt ord, men jag menar det. Det är klart att jag förbannar livets smärta. Klart att jag inte vill att någon ska gå igenom det jag gått igenom. Verkligen inte. Men samtidigt så har allt jag gått igenom gjort mig till den jag är idag. Och idag vet jag att det finns ingen kärlek som jag kan liksom fylla mig med utifrån. Det finns i Bibeln en bibeltext där Jesus möter en kvinna vid en brunn. Det är mitt på dagen. Och är man vid en brunn nere i Mellanöstern mitt på dagen, då är man där av två skäl. Antingen självvald ensamhet eller ofrivillig ensamhet.
för det är för varmt för att hämta vatten mitt på dagen. Men gör det för man vill undvika människor. Av något skäl. Där sitter Jesus framkommen en kvinna. Det är bara ett problem. Han är i fel land. I det landet pratade inte en judisk man med någon. För det var det som på något sätt fiendefolket. För de trodde fel och levde fel. Och det här folket tyckte likadant om judarna. Ni tror fel och ni lever fel. Det var det som, de var inte alls tajta. Och en judisk man pratade inte med en främmande kvinna. Inte ens om hon var judinna. Ännu mindre i det här fallet om hon var en samarier. Där sitter Jesus vid en brunn. Hon kommer dit och säger han, kvinna, kan jag få lite vatten? Hon bara, du är judisk man. Ja, jag vet. Jag är kvinna. Ja, jag ser det. Jag är inte jude. Nej, jag vet, jag är i ditt land, min vän. Hur kan du be mig om vatten? Så blir det ett långt samtal. Sedan kvinna, om du visste vilket vatten jag hade att ge. Då hade du bett mig om vatten. Det vill säga, vad som fyller din insida. Och sa, du är främling här. Hur ska du kunna hitta vatten här? Och sedan är djupt ögonen. Och då byter han. Från att tala liksom i stora termer om det andliga. Talar han in i hennes liv. Och säger, kvinna, gå och hämta din man. Hon blir jätteförlägen. Och säger, jag har ingen man. Bra, att tala sanning. 5 män har du haft. Och den man du har nu, det är inte din man, eller hur? Hon hade sökt tillfredsställelse i 5 relationer. Ingenting hade funkat. När hon 6:e relation så var sådär förbjuden kärlek. En annan kvinnas man. Tänkte verkligen utanför boxen. Kanske här finns kicken att göra det förbjudna. Ingenting hade hjälpt. För det, hennes bekräftelsetank blev inte fylld av det. Säger hon, när han säger till henne, du har haft 5 män. Och han då nu, det är inte din man, eller hur? Då säger hon med en slags skräck bland annat förtjusning. Jag ser att du är en profet, herre. Och Jesus ler lite sådär snett. Profet, jag är Guds son, men okej, profet, vi kan börja där. Det är en bra början. Vi kan börja där. Då säger hon, vilken plats är bäst att be på? Enligt er judar ska man be till Gud i en helig byggnad i templet. Det jag berättade om med det här förhänget, tygstycket. Vi samarier, vi ber till Gud på ett heligt berg. På modern svenska ska du be till Gud i naturen eller i en kyrka. Vilken plats är bäst att be på? På den frågan svarar Jesus. Älskade vän, säger han till henne. Det handlar inte om vart du ber, utan om hur du ber. Ska du be till Gud? Ska du tillbe Gud i ande och sanning? Då säger det på modern svenska. Ande, du kan aldrig förstå Gud här. För Gud är större än din hjärna. Men du kan möta han här. Du kan bara ta in Gud i hjärtat. Precis som att bli kär. Du kan aldrig bevisa kärlek. Du kan uppleva den. Kärlek finns här. Inte här. Tillbe Gud i ande och sanning. Du måste vara ärlig när du ber. Du måste vara ärlig. Du kan lura alla. Du kan gidra. Du kan lura alla. Till och med dig själv ibland. Men du kan inte lura din skapare som har gjort dig. Som har gett dig livet en dina föräldrars gener. Nej. Ande och sanning. Det slutar med att den här kvinnan möter Gud. Hon möter Jesus. Och springer in i stan. Och hon har världens mest roliga ord. Alltså när hon ska berätta då liksom för sina vänner vad som har hänt. Säger hon så här. Jag mötte en man. Hon var superglad. Jag mötte en man som har berättat alla mina misstag. Har berättat om alla mina relationer som inte har funkat. Hon var superglad. Hur kan hon vara glad när någon berättar om ens misstag? Vet du varför? För när du möter Jesus. Och du blir avslöjad. Känner du samtidigt älskad. Det finns ingenting i Jesu ögon som vill sätta dit dig. Ingenting. Ingenting. Han vill befria dig från allt som drar ner dig. Allt som drar ner dig.
Han vill befria dig från allt som drar ner dig. Människorna från byn kommer ut och möter Jesus. Och de säger till kvinnan: kvinna, nu har vi själva mött honom och vet att det du sa stämmer. Nu tror vi inte bara för du har sagt, jag själv har mött honom. Lyssna här nu. Du som har en tro på Gud redan, beror på någon annan har berättat. Typ som en sån här kväll. Den tron är 100% godkänd. Det är en 100% godkänd tro och tro på vad de berättar. Men det finns ett steg till. Du kan få en egen relation med Gud. Förlåten, tygstycket, slets itu, schizo. Och min bön för dig ikväll, där du ska få uppleva den kärlek som ser dig, som bekräftar dig, som älskar dig. Gör inte om mitt misstag. Varken söka bekräftelse genom sport, betyg och duktig, eller genom andlighet i kyrkan. Först när vi ger upp och säger: Herre, jag behöver dig. Då kan du ta emot honom. För kärlek kan aldrig förtjänas. Kan bara tas emot. Jag vill be en bön med dig nu. Du som ser det här. Jag ber en bön för dig. Men innan jag ber den bönen ska jag bara ha nu en kort sammanfattning vad vi har sagt idag. Jesus blev döpt. Och när han döptes då öppnades himlen. Så innan Jesus gjorde allt det han gjorde, innan han sa allt det han sa, som har gjort honom världskänd, världsberömd och en världsförvandlare, innan detta hände hade han en grundtrygghet. Du är min älskade son. Jag har utvalt dig, jag har sett dig. I dig har jag mitt som behag. Jag är stolt över dig. Och behöver Jesus höra det, då behöver jag höra det. Då behöver du höra det. Himlen slets isär och himlen talade till Jesus. När Jesus dog slets återigen ridån isär. Och himlen talade den här gången till dig och mig. Du kan också ta emot Guds kärlek. Guds kärlek. Du kan inte förtjäna den, men du kan ta emot den. Och vi nämnde om kvinnan. Hon hade sökt i relationer. Hur många av oss gör inte det? 5 relationer. Ingenting hade funkat. Och nu tänkte hon, kanske det förbjudna. Kanske det ger det jag behöver. Nej, lika tomt. Till och med än mer tomt. Så mötte hon Jesus. Som såg henne. Som älskade henne. Det finns någonting befriande med att slippa ha hemligheter. Att slippa hålla uppe fasaden. Ta av alla masker och säga: här är jag. Och när vi gör det, det är då vi kan ta emot hans kärlek. Då vi släpper maskerna. Ta bort fasaderna. Jag ska be en bön för dig som ser det här. Att du ska våga ta av maskerna. Ta av fasaderna. Så du kan ta emot en kärlek. Det finns en vers i den texten som är så poetiskt vacker. Hon gick dit för att stilla sin törst fysiskt. Står det så här i Bibeln. Hon lät sin kruka stå. Wow. Plötsligt var hon inte längre törstig. För hennes innersta längtan att bli sedd. Älskad och bekräftad. Bli fylld i mötet med Guds son. Den kärleken har ett namn. Namnet Jesus. Vi ber. Herre, nu ber jag för var och en som har sett det här programmet, som har hört de här orden. Herre, jag är så glad att du beskyddar mig från att ta mitt liv. När jag var trasig i min själ. Och tack att du hjälpte mig när den här världen, den här livet var på väg att ta mitt liv fast jag inte ville det. Tack att jag har fått möta dig, Jesus. Tack att du alldeles för sent, 40 år för sent, men ändå mötte mig med din kärlek. Och nu vill jag be för var och en som ser det här programmet. Varje man, varje kvinna, varje kille, varje tjej, oavsett ålder,
både de som har är uppvuxna i kyrkans värld och de som inte alls är det. Jag har både samiska rötter, det vill säga tillbe Gud i naturen, och jag har kyrkliga rötter på ett sätt, tillbe Gud i en byggnad. Men det handlar inte om vart vi ber, utan hur vi ber. Vi tillbe Gud genom Jesus i ande och sanning. Vi erkänner, jag kan inte förstå Gud, han är större än mig. Jag kan inte mot hans kärlek. Och jag kommer till honom utan masker och säger som det är. Nu vill jag be ut Guds välsignelse över dig. Gör det som Jesus tjänare, som präst. Och Guds välsignelse är ingen ramsa. Det är den närvaro från himlen som lyfter, befriar och bär. Den kärleken som ser dig. Som bekräftar dig. Och som älskar dig. Herren välsigne dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid. I Gud Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Whoa. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Yeah, yeah, oh. It's in our name, Christ in us.
Ja, då går vi in i den sista timmen i vårt program. Och som vi har sagt tidigare så kommer vi att ägna den också åt att be för olika behov. Och du är välkommen att skicka in ditt böneämne, det som ligger dig varmast om hjärtat. Kanske du är sjuk eller du har behov på annat sätt. Eller kanske du också vill ta det här steget och bli en kristen. Ta emot Jesus i ditt liv. Då vill vi så gärna be tillsammans med dig. Men vad du än har för behov, så säger Bibeln att vad helst vi ber om i hans namn, det vill han ge oss. Så jag vill bara påminna dig om att ditt behov, vad det än är inkluderat i det här löftet, vad helst. Så ingenting är för litet, ingenting är för stort. Gud är mäktig, och han är inte bara mäktig, framförallt så vill han svara på din bön. Och kontakten in till Gud, det är tro. Tro att det är er givet och det skall vederfaras er. Nu tror vi tillsammans att Gud ska göra under. Men innan vi går in i den här bönestunden så skulle jag vilja att vi får en appell utav Thomas här också. Gud välsigna dig Thomas och ge oss en uppmuntrande hälsning ifrån Guds ord. Tack så då. Tack så då. Amen. Tobias heter jag, men Thomas var det. Det var med T, ja. Amen. Fantastiskt, fantastiskt. Ja. Jag har funderat lite på vad jag ska dela på denna appellen och den här stunden. Och det har kommit väldigt tydligt till mig om ett vittnesbörd som jag vill dela. Och det var något som skedde som är helt fantastiskt, som skedde på min senaste, eller vår senaste kampanj vi hade i Tanzania i februari i år. Innan corona detta slog till så hann vi med och ha en satsning. Och då är så här, då har vi en kampanj, då är vi ute på ett fält liksom och predikar evangeliet och Jesus. Och vi ser under och tecken och vi ser folk bli frälsta, det är helt underbart. Och sen samlar vi ledare och pastorer och så har vi ledarträning för dem. Och just det här tillfället så fick vi samla faktiskt missionsteam från 20 olika församlingar. Och det var en sån här gudomlig öppning och en ljuvlig stund. Och när jag har predikat färdigt där och vi har sett folk bli hela, det har varit ljuvligt. Så sitter jag tillsammans med mitt team och ett svenskt missionärspar som vi samarbetar med. Och när jag sitter där, eller vi sitter där, så händer någonting som man inte är med på möten så vanligt kanske i Sverige. Och inte utan oss heller på det sättet. Då kommer det en mamma, desperat, skrikandes. Och slänger liksom hennes barn i famnen på oss. Och Anita som är det svenska missionärsparet, hon får barnet i famnen. Och mamman är helt förtvivlad. Hjälp mig, hjälp oss med barnet. Och barnet, det ligger och liksom krampar. Barnet ligger och krampar och inte medvetna. Och då blir det så här, det här är på riktigt. Nu gäller det verkligen att vi ber. För att där kändes det var på liv eller död. Det var den känslan vi fick. Hon tog av lite kläder barnet. Och när jag kände, vi kände på barnet så var det var så varmt. Det var som, jag aldrig känt något så varm hud innan. Man har småbarn hemma och när de har riktigt hög feber så kan man ju känna detta att det känns så varmt. Men det här var det absolut varmaste jag har känt. Och barnet är knappt medvetande och håller på och krampar i feber. Och nu börjar jag be. Då tror ju vi som är kristna på en god Gud som inte vill detta. Utan när vi ser på Jesus Kristus så gick han omkring och botade alla som var under djävulens våld. Han ville ta bort detta. Det var därför han dog på korset. Och när vi står där så börjar jag be. Och då känner jag Gud i mig. Då känner den helige andes kraft, smörjelse. Så jag får be och vi får näpsa
den här febern. Och det är så fantastiskt det som sker. Det här barnet hostar till, slem kommer upp. Och man känner i atmosfären att det händer någonting. Och vi sjöng just nu här, break every chains. Du vet, Jesus, han kan bryta varje kedja. Och det som hände där, det var att denna sjukdom, men denna febern bröts. Så kanske på 1-2 minuter, barnet kändes helt normalt vad vi uppfattade. Kändes ingen feber. Mamman var glad. Och inför de här människorna som kom dit och fick lyssna på Guds ord, så blev detta bara en sån styrka till dem. Sen kom hon kvällen, sista kampankvällen, och med det här barnet och vittnade. Men nu är det så här. Samma Jesus vill bryta kedjor nu i ditt liv. Vad du än sitter med, om du har problem med alkohol, så kan Jesus bryta det. Och det här barnet, jag slår mig inte på bröstet. Åh, jag helar henne. Utan det är Jesus som helar henne. Det är han som dog på korset. Det är han som har brutit alla kedjor. Det är han som har kraften. Men vi får faktiskt som Kristi kropp frimodigt tala ut vad han har sagt i hans ord. Och då står det i hans underbara eviga ord, att han var genomborrad för våra överträders skull. För dina överträders skull. Slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för vi skulle fri. Och genom hans sår är vi helade. Inte i min kraft, utan Jesus kraft. I Jesus sår. Och det är detta vi ser på missionsfältet när vi åker omkring till de här knepiga platserna. Då ser vi Guds kraft. Men nu är det så här. Gud är densamme här idag. Och när jag gick här och bad precis innan, så såg jag i mitt inre också någon tjej som har ett mörker över sig. Jag upplever att du är mörkhårig, och det finns många människor som kan relatera till att mörker är hopplöshet. Och vi kommer be nu i Jesu namn, inte i mitt namn, inget annat namn, utan i Jesu Kristi Nazarens namn, att det här får brytas över dig. Detta är en kärlekshandling till dig. Ta det inte som något annat, en kärlek från Gud. Och vi vill stå med dig i din svårighet just nu. Där du lider, där du brottas, om det är med knark, om det är med droger, om det är pornografi, om du har problem med ilska, vad det än är. Så ska du komma till Jesus idag. Och vi ska tro Gud om ditt mirakel. Halleluja. För idag är det kraft i namnet Jesus. Så jag kommer be nu. Jag kommer göra som vi gör, lite som vi gör på kampanjerna. Då gör vi så här för att underlätta. Om du har ont i din rygg, så tar du bara lägga en hand på din rygg. Om du har ont i ditt knä, så kan du bara lägga en hand på ditt knä. Jag tror att folk kommer bli helade ikväll som har problem med sina knän. Jag fick det till mig innan. Så att var du än har ditt problem någonstans, var du än har smärta någonstans, om du har problem med mardrömmar eller mörker, du tar bara lägg en hand på ditt bröst. Det spelar liksom inte så roll. Sen bara sträcker du, där du sitter nu, sträcker du den andra handen till himlen. Och nu är det viktigt, min vän. Det är inte jag som helar, det är Jesus som helar. Du sträcker till honom. Men jag kommer tala ut ord mot de här sjukdomarna, mot dina kramper. Och jag kommer tro Gud. Jag kommer stå i tro för att det blir förvandling, förändring i ditt liv. För jag tror att det kommer ske mirakler just nu där du sitter. Ryggar kommer bli helade. Det kommer komma ny tid i ditt liv. Det kommer komma frihet i ditt liv. Jag känner det. Du sitter här och det är bunden med depression. Du känner dig bunden av depression. Och du hör de här fina vittnesbörderna på kväll efter kväll efter kväll. Och du tror inte det till dig. Idag kommer Herren och han bryter dina kedjor. Jag känner detta från himlens Gud just nu. Så jag vill bara att du sträcker din hand mot himlen. Och den andra handen lägger på det här problem. Så kommer jag be i namnet Jesus. Och detta namnet, säger Bibeln, är över alla. Alla andra namn. Vad än din sjukdom heter, så är Jesu namnet över det namnet. Så är du med? Nu sätter du din tro till Jesus. Sluter dina ögon. Sträcker din hand. Och så gör du detta just nu. Så bara talar vi Guds ord. Jag vill bara först att du bara ber en liten bön med mig. Säg efter mig. Jesus Kristus, jag kommer till dig nu. Hela mig ikväll. Jag sätter min tro till dig, Jesus.
Jag tror att på ditt kors då tog du min sjukdom och idag lämnar jag den. Säg bara efter mig, idag lämnar jag min sjukdom på Jesu Kristi kors. Vad den må vara, om du är sitter i rullstol så kan Guds kraft komma över dig idag och du kan börja stå igen. För det finns ingenting som är för svårt för Jesus. Så nu ber jag, och jag ber emot all sjukdom, all smärta, att lämna din kropp. Din kropp i Jesu namn. Depression, jag talar till depression. Lämna. Gå just nu i Jesu namn. Just nu kommer en frid över dig. Där depression var innan, nu kommer en frid över dig. Sen är det folk som ont i knäna. Lägg handen på din knä. Var helad i Jesu namn. Knä var helad i Jesu namn. Knä var helad. Rygg. Ryggar blir helade just nu. Rygg var helad i Jesu namn. All smärta, gå. Lämna i Jesu namn. Och jag säger det igen, jag känner detta så tydligt. Depression. Vi bryter depression i Jesu namn. Amen. All typ av sjukdom, släpp grepp i Jesu namn. I Jesu namn. Och nu gör du så här, min vän. Nu tar du och testar. Du gör det inte du kunde göra innan. Du börjar röra lite på dig, du börjar känna där hemma. Och om du har upplevt ett mirakel, om du kan känna att den smärtas, vill vi att du hör av dig på Facebook, du ringer in, hör av dig på något sätt. Gud välsigna dig. Jesus älskar dig. Amen. Sänd ditt regn ut till dina hande. Låt elden falla nu, hela oss nu. Rör vi oss igen. Herren, sänd ditt regn. Herren, sänd ditt regn ut ur din ande. Låt elden falla nu, hela oss nu. Rör vi oss igen. Du är en levande vatten, källan som är trygg. Frälsaren och hjälparen, jag behöver dig.
fyll oss med din kraft, ge oss av ditt liv. I kväll är det din kväll, och du sitter där och lyssnar och frågar: varför händer det inte mig någonting? Men jag har en hälsning till dig ifrån Herren. Från och med ikväll kan du börja tacka Jesus för vad han har gjort i ditt liv. Det har kommit in många bönämnen, och vi ska strax bedja för dem och också för dig som skickar in ditt behov nu. Men innan vi gör det så får vi en kort hälsning till ifrån Marcus också. Gud välsigne dig, Marcus. Vi har ju hört ikväll att Gud är så stor att han kan göra en trasig kropp frisk. Jag skulle inte ha levt idag om läkarna hade haft rätt, för det fanns inget hopp. Vi hörde om den lilla flickan som blev frisk. Hur är det med själen då? Hur är det med själen? Jag har inte alla svar, men det finns åtminstone två stycken diken. Båda dikerna är lika farliga. Dike ett, det är att förneka problemen. Det hjälper inte. De är kvar ändå. Om du har ett äktenskap som inte är bra, det hjälper inte att blunda. Det blir inte bättre. Jag har fått mitt högerben skadat i skidolycka, krossat. Och ligger där i skidbacken och låtsas att det är helt. Det är bara idioti, det hjälper inte. Så att förneka problemen hjälper inte, vare sig det är fysisk ohälsa eller själen. Det andra riket, det är att ge upp. Det är kört. Så här kommer det alltid vara. Båda dikerna är lika farliga för dig. Att förneka problemen eller att ge upp inför problemen. Framförallt när det kommer till psykisk ohälsa, mörker och smärta i själen. Jag kämpade med ångest en period. Och du som inte har gjort det, grattis. Det är bara att säga grattis. För det önskar man inte en sin ovän. Jag gick ner 11-12 kilo på några få veckor. Och att jag svettades ut mig själv. Jag tappade mig själv i tårar och svett. Det var svart, det var mörker. Då hände det. En kväll. Jag låg i sängen. Och lakanet och jag delade tårvätska och svett. Plötsligt hände undret. Vet du det? Att Jesus är på riktigt. Nu är jag jätteseriös. Ibland tar till och med predikanter och pratar om Jesus som vore så långt borta. I dåtid eller i framtid. Antingen talar vi om att på Bibelns tid hände det. Eller i himlen hände det. Men Guds namn på hebreiska betyder jag är. Inte jag var. Eller jag blir. Plötsligt hände det. Och jag kan fortfarande inte idag förklara hur. Men jag vet att. Jag har en sovalkov hemma. En uppbyggd skiljevägg. Så jag får ett litet sån här mysigt sovrum. I mitt stora vardagsrum. Såg jag hur Jesus kom in. Förbi skiljeväggen. Och log. Och hans leende, det smittar. Jag kunde inte låta bli och le. Fast jag hade mitt mörker. Och hans ögon. De är blåa. Men samtidigt inte blåa. De är så klara så de är blåa. De är så varma så de är gröna. Och de är så djupa så de är bruna. Steg fram och satte sig vid sängkanten. Tog min hand. Och jag tog hans hand.
Han sa ingenting. Men från hans hand, in i min hand, in i min själ, hände någonting. Det vände där. Det viktiga är inte hur du möter Jesus. Det viktiga är att du öppnar dig för Jesus. Om det sker i dina tankar, om det sker i dina känslor, om det sker på en inre TV eller du visuellt ser honom, det är inte poängen. Poängen är att han finns där. Och till sist, han kommer alltid underifrån. Han kommer aldrig säga, ryck upp dig, nya friska tag. Eller ännu värre, ryck dig själv i håret. Hela Facebook är fylld av sådana här som pepping quotes. Sådana här korta, liksom peppande ord. Jesus är inte peppande ord. Han är en verklighet som lyfter dig underifrån. Så under den här bönestunden, lägg din hand på ditt hjärta. Och hör nu, jag utlovar ingenting. Jag har inte mandat att göra det. Men jag kan berätta om min erfarenhet. Och kan berätta att när vi lägger våra händer på varandra och när vi talar ut Guds frid, då är Guds frid där. Och Guds frid är så stark så den smälter ner fruktan. Och som jag hörde, krossa bojor. Så du som vill, lägg handen på ditt hjärta nu. Och om du har någon bekant som du vet kämpar med psykisk ohälsa, med mörker, lägg handen på ditt hjärta och be för honom eller henne. Så ska jag tala ut Guds frid över dig. Guds ljus över dig. Och Guds kärlek över dig. En bibeltext är en kvinna som ska dödas för sitt misstag. Alla såg ner på henne. Då står det, Jesus såg upp på henne. Det är Jesus. Han kommer underifrån, ser upp på dig för att lyfta upp dig. Nu ber vi. Jesus, nu vill jag be. För alla som har sett det här programmet. Som kämpar motvilligt med en trasig själ. Det kan vara allt ifrån att man har fått diagnosen bipolär. Diagnosen schizofren. Man har fått diagnosen att man är deprimerad. Eller någonting är skaver. Någonting är det trasigt. Jesus, det står i Bibeln att du är själs hede och vårdare. Och Jesus, när du dog på korset, då var det allting i våra liv som skaver. Allt det vi har gjort som vi ångrar. Som vi skäms över. Som vi känner skuld över. Som plågar oss. Den skulden tog du i ditt hjärta för att ta bort det från vårt hjärta. Och allt det andra har gjort mot oss som gör ont. Som skaver, som blöder. De orden, de sveken, den smärtan bar du i ditt hjärta för att ta bort det från vårt hjärta. Jag talar nu in Guds ljus i dig som ser den här sändningen. Jag talar in Guds frid i ditt liv. Och jag har inga svar. Men var försiktig med de här två dikerna. Jag går ner på knä nu för att visa dig så mycket respekt jag bara kan. Och för att visa att Kristus är med i din kamp. Var försiktig med diket. Förneka problemen. För det är din värsta fiende. Och det näst värsta fiende. Det är att ge upp. Jesus fick två frågor på jorden. Kan du hjälpa mig? Eller är mitt fall för svårt? Andra frågan. Vill du hjälpa en sån som mig? Och han sa ett rungande ja på båda två. Det finns ingen människa han inte vill hjälpa för du är för dålig. Det finns ingen själ som han inte kan hjälpa för du är för trasig. Du får två ja från Jesus. Ta emot den friden i Jesu namn. Amen. Amen. Underbart. Jesus är nära dig just nu. Och vi har fått in en hel del böneämnen. Och vi har också fått in vittnesbörd om vad Gud har gjort. Och jag skulle vilja börja med att tala om vad en kvinna här skriver in. Tack för denna gudstjänst. Jag upplevde att när Tobias bad för helande av knän
så gick en lättnad av, så blev det en lättnad av smärtan. Så tacksam, Gud välsigne er. Så vi tackar Jesus för vad han gör, att han rör vid människor. Och vi ska fortsätta här och be för alla de behov som har kommit in. Någon skriver, jag känner en sån närvaro i sången, och det gör vi. Vi känner Guds smörjelse och kraft i sången också. En kvinna som säger, fortsätta be för min magvärk. Har haft den i 2 dygn och det är så jobbigt. Tack för förbön. Ska du, Marcus, be för den här kvinnan? Herre, jag vill be för den här kvinnan. Du vet vem hon är, som har magvärkare. Och magvärk kan vara att själen säger ifrån, att magen gör ont för att själen är söndrig. I så fall ber jag om helande till både själ och kropp. Ibland kan det vara att anden gör ont för någonting i livet i fel riktning. Så ber jag om helande både ande, själ och kropp. Och jag ska leda den här kvinnan närmare ditt hjärta. Och är det så att det bara rör sig, om det nu är bara, men att någonting rent fysiskt är skadat, då talar vi in läkedom i hennes mage. Så jag talar som Jesus tjänare nu, in läkedom i dig, min vän. Tala in läkedom i varje cell i din kropp. Varje cell i magen. Varje cell som just nu inte fungerar som den är tänkt att fungera. Talar jag in helande i Jesu namn. Jag talar in helande i varje rum i din själ. Och varje djup, i det djupaste djup i din ande. Helande och frid över dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Och här är ett bönämne som lyder som följer. Be för min mans väns äktenskap och även för frälsning, om frälsning för dem i Jesu Kristi namn. Amen. Ska du, Tobias, ta med det här? Absolut, absolut. Herre, vi lyfter upp det här äktenskapet här inför dig, Herre. Vi ber om läkedom rätt in i deras situation, Herre. Vi ber att du kommer med ditt ljus, med din klarhet, Herre. Vi ber att du kommer med dina sanningar också in i detta äktenskapet. Vi ber konkret om en förvandling. Vi ber om ditt ingripande i deras liv. Och vi lyfter upp dem nu, Herre. Vi ber att de ska få möta dig och se dig som du verkligen är, så att de kan ta emot dig och förstå att de är älskade av dig, Herre. I Jesu namn. Amen. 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 Ska vi göra så här också, att det är många som har problem på olika sätt i relationer och inte minst äktenskap. Jag tror vi ska göra så att vi ber en bön nu för alla er som har de här problemen. I Jesu namn, jag tackar dig, Herre, för att du ser relationer, du ser äktenskap som håller på att spricka, gå sönder utav olika anledningar. Du ser hur fienden har försökt att komma in med sina kilar och splittra och slå sönder. Tack Jesus för att du kommer med din helande kraft. Tack att du kommer med din gode helige ande och utgjuter din kärlek, Jesus, så att man får se på varandra med dina ögon, Herre. Tack att du upprättar, läker och helar äktenskap och relationer just nu. I Jesu namn. Amen. Amen. Och vi har också flera andra. Be för min pojkvän att han slutar med att titta på utvikningstjejer och pornografi. Att han börjar visa den respekt för mig. Be att han blir fri ifrån detta. Amen. Det ska vi verkligen be om. Ska du be om det här bönämnet?
Herre, vi tackar dig för att du är så underbart god, Herre. Tack att du är helig, Herre. Tack att du är ren, Herre. Amen. Tack att du är äkta, Herre. Du är sann, Herre. Du är alltid goda, Herre. Så vi ber, Herre, för den här killen nu som har fastnat i det här, Herre, med pornografi och annat, Herre. Men tack att du kan göra han fullkomligt fri just. Tack att du kan göra han fullkomligt fri just nu, Herre. Amen. Och bara fylla med din underbara kärlek, Herre. Bara fylla från din tron, Herre. Bara fylla med din härlighet, Herre. Fylla med din frid, Herre. Låt han få känna kärlek, Herre, från dig, Herre. Låt han få känna äkta kärlek, Herre. Vi ber om det, Fader i himlen. Vi ber om det, Herre. Och vi ber i det namnet som är över alla andra namn. Vi ber om befrielse för den här killen nu, Herre. I Jesu dyra underbara namn. Amen. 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 Och här står det så här. Mirakel för min mans ADD och häftiga humör och utbrott. Beskydd för mig och vår 9-åriga dotter. Tar du med dig, Marcus? Och älskade Kristus, vi har alla brustenhet i våra liv. Ingen av oss kommer undan. Men en del brustenhet drabbar nära och kära, förutom oss själva. Herre, jag ber nu för den här mannen, men jag ber också för oss alla. Hjälp oss att ge våra sår till dig, så vi tar hand om våra sår, så inte våra sår tar hand om oss. Det vill säga skadar oss och andra. Så nu ber jag, Herre, både den del av den här mannens person som är rent biologiskt, men från taloben och vänster och höger hjärnhalva och synapsblåsor och nervsystemet och lillhjärnan, allt det här som läkarna kan. Det som är hans, det som sitter i hans personlighet rent biologiskt, Herre. Där talar vi in läkedom, Herre. Så inte de här aggressionerna kommer fram. Och är det sår som också har skett i en mannens liv. Någonting som har process som ger näring till den här. Då talar vi en läkedom i detta också, Herre. I Jesu Kristi namn. Amen. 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 Och känner du att Gud har rört vid dig och att ett under har skett, så vill vi gärna dela den glädjen med dig. Så välkommen att höra av dig och berätta vad Gud har gjort i ditt liv. Så fortsätter vi med nästa bönämne här. En som har magmunsbråck och hjärtrubbningar, allergier. Ska du ta det, Tobias? Ja, Herre, vi tackar dig att ingenting är för stort för dig, Jesus. Och vi lyfter fram hela detta paketet av problem inför dig, Herre. Och vi ber att du ska räta ut det som behöver rätas ut, Herre. Vi tackar dig för din läkedom just nu. Vi talar helande in i denna kropp i Jesu Kristi Nazarens namn. Och jag ber just nu att denna person ska få känna en speciell kärlek från dig, himmelska Fader. Att du rör den personen på ett speciellt sätt med din omsorg och din kärlek. Och just nu så ber vi att du lägger dina händer och ett helande kommer. Och att du också får hela ett hjärta bakom detta också. Det är hjärtat både fysiskt och psykiskt, Herre. För det är en psykisk börda också som kommer ur detta. Och nu talar vi till läkedom här också, Fader. I Jesu namn. Jag skulle också bara vilja, jag känner innan, jag bara vill be till dig som har ett brustet hjärta. Du är där ute och du har brustet hjärta. Det är trasigt inombords. Jag bara talar läkedom in i ditt hjärta i Jesu underbara namn. Amen. Amen. Ja, vi fortsätter och beder för nästa bönebegär här. Och där står det, snälla fortsätt att be för min hälsa. Det handlar om andnings- och halsbesvär. Tar du det? Herre, vi tackar dig för den här personen som har andningsproblem och halsproblem, Herre. Men vi tackar dig också, Herre, för att du är så mycket större. Tack att du har helande, Herre. Du har,
läkedom, Herre. Tack att du är källan till liv, Herre. Halleluja. Vi prisar dig att det är dig vi får be till nu den här stunden. För den här personen. Att du som har livet, Herre. Du som har skapat allt, Herre. Du som har skapat himmel och jord, Herre. Du kan hjälpa den här personen och göra han fullkomligt frisk, Herre. Tack att du har hälsa och läkedom i dina dyrbara sår, Herre. Tack för ditt dyrbara blod, Herre. Vi lovar och ära dig. Tack att du välsignar den här människan. Och gör honom fullkomligt frisk. Amen. I Jesu dyra, underbara namn. Amen. Amen. Ja, ett utav Guds namn är just: jag är Herren, din läkare. Så det mänskliga läkare inte klarar av, det klarar han av. Och därför ber vi med tro och förväntan på att Gud ska göra någonting. Vi fortsätter därför med nästa bönämne här. Önskar förbön att Jesus tar bort smärta i min kropp som jag fått de senaste veckorna. Tacksam syster i Herren. Amen. Jesus, vi ber nu för den här kvinnan som har smärta i sin kropp. Vi vet att du önskar att det ska stå väl till med henne. Att hon ska må bra. Att hon ska vara frisk, Herre. Tack Jesus Kristus för att alla som kom till dig också fick uppleva ett vidrörande utav dig, Herre. Du har inte visat bort någon enda, Herre. Utan därför kommer vi, Herre, med förväntan och förtröstan på att du inte bara hör vår bön, men att du också vill svara på den, Herre. Tack Jesus för att du tar bort den här smärtan och tack att du egentligen redan har tagit den, Herre. I dina sår är vi helade. Du bar våra sjukdomar på korset. Och vi tackar dig för hälsa och läkedom. Specifikt nu för den här kvinnan som har värk i sin kropp. Tack för hälsa i Jesu namn. Amen. Amen. Och så står det så här. Behöver akut bönehjälp. Med mitt huvud kämpigt i 4 månader som inkapslat och det spänns åt. Och hårda och stela muskler runt nacken. Och nu är det mycket illa. Det flimrar framför ögonen, snälla. Det är kraftig bön. Stå upp och be för mitt huvud. Läkaren och sjukgymnast kunde inget göra. Huvudet som en tegelsten. Jesus är min läkare. Amen. Då ber du för det, Marcus. Ja, Herre, jag vill be för den här personen som sista månaden har plågats av huvudvärk, Herre. Och i och med att det är några månader, Herre, då är det inte, är inte det sen födseln, Herre. Utan då har det kommit. Någonting har hänt. Herre, du vet vad som hände. Amen. Och därför vet du också vad som behöver som åtgärdas. Även om inte läkarna har svaret, så vet du vad som krävs. Amen. Om det är någonting i själen som är ihop med musklerna gör att det blir spänt. Då talar jag in frid i själen. Så musklerna släpper sitt grepp. Och är det någon skada i musklerna, då talar jag in helande och styrka musklerna. Och är det någonting med nerverna, Herre, talar vi helande nerverna. Och är det så att det är någonting med själva nacken som musklerna får liksom bära upp, då talar vi in helande i nacken också i Jesu namn. Ja, Jesus. Herre, jag ber för den här personen i Jesu Kristi namn, Herre. Amen. Jag ber att du just nu ska lägga din hand på den här personens huvud just nu, genom en ängel. Amen. Just nu. Och änglar, det är egentligen det är dina tjänare som förmedlar från himmelen, vad himlen är fullt av. Så vi talar ut helan just nu. Och frid. Och vi gör det i namnet Jesus. Amen. Uppenbarelsen av en Gud själv är. Amen. Amen. Det är många som sagt vad som skriver in om trasiga relationer. Vi har bett för det. Jag vill bara ge dig en hälsning som tycker att det känns hopplöst och svårt. Och att du inte ser de resultat som du önskar och har bett om. Att
Gud har gjort någonting, så bara fortsätt att tacka Jesus för att det har skett. När Jesus förbannade fikonträdet vid ett tillfälle så syntes det ingenting på trädet. Det var lika grönt som det hade varit förut. Men några dagar senare så säger lärjungarna med förvåning: Herre, fikonträdet som du förbannade är visset. Men faktum är att det skedde någonting redan i det ögonblick Jesus talade till trädet. Och det har skett någonting i den andliga världen. Och då får vi bara fortsätta att tacka i tro och räkna med att det som ska göras, det är redan gjort. Vandra i tro och inte efter vad dina ögon ser och dina känslor känner. Jesus är mäktig och han har gjort det som ska göras. Vi har också många andra som skriver till oss här om olika saker. En kvinna som bara säger be för mig. Och Gud vet ju vad det handlar om. Och någon säger förbön, ja tack, på alla områden. Det är stora behov och vi behöver inte alltid nämna i detalj vad det handlar om. Men Gud ser dig just nu och kanske du, Tobias, tar med de här vännerna som behöver ett ingripande. Tack Jesus. Herre, du ser dem som genom det de skriver räcker ut en hand mot dig, Herre. Jag tackar dig för att du möter dem just nu. Du möter deras hand nu med din hand som är sårmärkt, som har betalt ett pris för dem. Och Herre, nu ber vi en förvandling in i människors liv där de sitter just nu. I Jesu Kristi Nazarens namn så ber vi om ditt ljus, om din läkedom till det inre, till det yttre, Herre, i Jesu underbara namn. Och jag ber dem som känner hopplöshet just nu att ett hopp ska få tändas. Amen. Där du sitter just nu, du känner hopplöshet. Jag bara tackar dig för att Herren är ditt hopp. Han vill ge dig ett hopp just nu. I Jesu namn. Amen. Amen. Ta emot den hälsningen ifrån Herren, du som upplever att det känns hopplöst. Det finns en framtid och Herren har gett dig ett hopp. Det står om Abraham att där ingen förhoppning fanns, där hoppades Abraham och trodde. Så det är viktigt med hoppet. Det är liksom den formen som vi gjuter trons massa i. Hoppet ger oss en föreställning om hur det är när undret har skett. Och det är viktigt att du ser det framför dig. Så Gud vill ge dig hopp och Gud vill också ge dig tro för att din kropp ska vara hel. Så ta emot det i Jesu namn. Jag känner att vi ska bedja också för fortsättningen utav den här kampanjen. Vi ska be att de här medlen kommer in som behövs för att vi ska kunna sända de här programmen. Vi når ju, som du säkert förstår, tiotusentals människor som normalt sett inte brukar gå i några kyrkor. Och vi är så angelägna om att människor ska få höra evangeliet och få hopp som sträcker sig bortom vad vi själva kan åstadkomma i våra liv. Ska du be för de här mötena och kampanjen? Herre, vi tackar dig för de här möjligheterna som det har varit med de här gudstjänsterna som har varit, Herre. Alla
kvällar som du har haft möten här. Alla människor som har fått möta dig, Herre. Men vi tackar dig också, Herre, för kommande möten. De här fortsatt på den här kampanjen, Herre. Vi tackar dig för att vi ska få se människor både helade, Herre. Frälsta och upprättade, Herre. Tack att vi har det här endast för att vi vill se människor ska bli frälsta. Få sina liv förvandlade av dig, Herre. Så vi tackar och lovar dig för att du har din välsignelse över den här kampanjen, Herre. Över alla som är med och medverkar, Herre. Sköter ljud och ljus och annat, Herre. Musiker och sångare och talare, Herre. Och de som håller i kanalen, Herre. Jag bara ber om din välsignelse över dem var och en, Herre. Vi ber om din välsignelse när det gäller ekonomin, Herre. Vi ber om din välsignelse över det här, Herre. För att ditt rike ska få utbredas, Herre. Att människor ska få uppleva dig, Herre. Få uppleva din kärlek, Herre. Få uppleva din frid och få uppleva din frälsning, Herre. Så tack att vi får be att du ska fortsätta och välsigna den här kampanjen. Amen. Och vi ber i Jesu dyra underbara namn. Amen. I Jesu namn vi ber. Amen. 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 Tack och lov. Amen. Jag tänkte bara fråga dig, Tobias. Är det någonting som ligger på ditt hjärta som du vill förmedla till någon speciell person som sitter och tittar nu? Absolut, det har varit en fantastisk kväll, en fantastisk dag och jag tycker så gott att man har känt Guds kärlek faktiskt från man har känt Guds kärlek utgjutet och även om inte du upplevt ett mirakel idag så är det bästa miraklet att ta emot Jesus i ditt liv. Jag kan bara säga att mitt liv förvandlas fullständigt när jag tar emot Jesus och vi kan alla skriva under på det. Och det är så fantastiskt med alla mirakler. Men det största miraklet är ändå att få bli ett Guds barn. Att få ta emot honom. Jag menar, jag hade ju en sjukdom. Sjukdomen att inte ha det rätt ställt med Gud. Det är ju en lite värre om man ska betygsätta det då rent evighetsmässigt. Så om du är här och fortfarande tagit emot Jesus så skulle jag... Jag tror att vi skulle kunna avsluta med bara göra en liten sån inbjudan. Att för att någonting är det med Guds hjärta. Han älskar dig. Ja. Han vill hjälpa dig. Han vill hela dig. Och vi förstår inte allt och vi utlovar inte allt. Nej. Men vi vet att Jesus utlovar något på korset. Och han utlovar något i stort ord att var och en som åker all Herrens namn ska bli frälst. Amen. Så att den syndabördan vi har upplevt blivit avkastade. Det där är en verklighet. Var och en som åker all Herrens namn ska bli frälst. Amen. Så att jag skulle faktiskt vilja göra ett liten inbjudan till dig som sitter i din soffa. Du kanske hört att du kanske undrar vad är det där för jeppar och vad håller de med? Men någonting har ändå hänt i ditt hjärta. Du har hört Marcus, du har hört mig, du har hört Magnus, kanske sett olika program. Och du kanske har förstått att Gud har en plan för ditt liv. Så ta en stund nu och bara säg ja till Jesus. Amen. Amen. Då får du ta emot den hälsningen att Jesus är vid din sida och vill göra det här miraklet som ingen doktor i världen klarar av. Nämligen att ta ut ditt hårda stenhjärta och ge dig ett andligt hjärta och skriva sin lag på ditt hjärta så att du inte i egen kraft behöver försöka att få till det och leva gudfruktigt och heligt utan Jesus igenom sin helige ande vill leva livet igenom dig. Du kan bli fri ifrån det gamla sammanhanget och uppleva Jesus. Tack för att du har varit med och tittat ikväll och vi önskar dig det bästa utav allt, Guds rika välsignelse. Hallelujah.
kärlekssången till dig. Allt vi har, vi vill ge till dig. För att du ska lägga våra liv. För att prisa dig. Prisa dig. Vi är här för att sjunga kärlekssången till dig. Allt vi har, vi vill ge till dig. Våra du ska lägga våra liv. Du är underbar.